ska vi se. Eh, hur stor är skillnaden i kostnaden mellan det dyraste lånealternativet och att betala direkt? Och då hade jag mitt ark här och då ser jag det dyraste alternativet. Det var det här 141 313 Och Att betala direkt kostade 95 000 Så det jag kan göra här då jag kan skriva skillnad. Det är helt enkelt att skriva lika med och så tar jag den här summan 141 313 och så klicka på den. Och så tar jag minus 95 000. Så ser jag att skillnaden blir 46 312 kronor och 50 öre. Och nu ska vi se. Varför blir det så här? Jo, det har att göra med att här har jag avrundat till hela. Vi ska se så att det verkligen stämmer. Ja. 141 312 och 50 För att öka antalet decimaler och minska decimaler så kan jag trycka på de här två knapparna. Och då ser jag att det stämmer. Så det är då 46 312 kronor och 50 öre dyrare att välja det här avbetalningsalternativet jämfört med att betala kontant.